blev tillfrågad att vara gruppledare så fick jag instruktioner ungefär vad som förväntades av mig. Men någonting jag inte kunde ana är att det skulle vara så fruktansvärt roligt att vara och att hålla i en grupp. Jag kan bara instämma. Det är andra gången jag är gruppledare och det blir roligare och roligare för varje gång faktiskt. Ja, och det spelar ingen roll om det har varit keramik eller varit stadsvandring eller vad det har varit. För alla har verkligen gått in för att vi ska ha skoj tillsammans. Och det är inte aktiviteten i sig som är det viktiga utan det är verkligen gemenskapen och att vi träffas och att vi har väldigt roligt ihop. Alla har varit positiva och vi har velat ha roligt och det har varit ett avbrott för alla i den grå vardagen att göra någonting annat kanske som man inte har provat på tidigare. Precis, och att man vågar. Det har varit ett lyft och en inspiration för alla, både på som gruppledare och klienterna.